Hej, hey, det här är Jennifer. I natt har vi varit i Stay Margaret River i Margaret River. Och detta hotellet har en miljö som är väldigt tyst, så det är lite buskar och så, så man hör inte motorvägen så bra. De har också en restaurang här. I rummen så har de en minibar som är helt fri, gratis menar jag. De är också jättenära till staden. Och också till stränderna som finns här, jättefina stränder runt omkring. Det är väldigt familjärt här. De har också en pool som ni kan se bakom mig. Så ja, jättetrevlig plats. Tack för mig!